klockan är halv nu ungefär. Varmt välkomna hit. Fredrika Andersson heter jag. Men det är inte jag som är den viktiga personen idag, utan det är James här. Nu ska han få sticka upp sin avhandling. Äntligen ska vi alla få se den i tryckformat och kunna läsa den om. Och som du berättade nyss, den 5 juni är det dags, det är den stora dagen. Men vi börjar idag, även idag. Det här är ju faktiskt ett tydligt steg på vägen, om man säger så. Nu ska du åstadkomma lite handarbete med hammaren, eller hur? En annan sak än att smattra på tangentbord. Men innan dess så tänkte jag bara berätta lite grann om hur jag ser på det här. Jag står ju här vid sidan av varenda gång en person kommer lätt nervös för att spika upp sin avhandling. Själv så tycker jag att det är väl inget problem längre. Men det är klart, jag har inte skrivit avhandlingen heller. Men jag är i alla fall väldigt glad över att vi har spikningarna här i biblioteket. Vi har ju haft det sedan 2007. Så det har blivit ett par gånger. Och jag tror att studenterna som sitter här inne, de har börjat bli rätt så vana vid att de blir avbrutna i sina studier av detta hamrande. Och jag tycker det är så himla bra. Så spik ordentligt. Det är liksom mitt råd idag. För jag vill att de här studenterna ska lyfta blicken för en stund från sina datorer, sina böcker, sina studier. Och tänka ett steg till. Steget längre än det här. Troligtvis som pressar sitter nu med sin avslutande uppsats eller avslutande tenta. Och de kan tänka ett steg till. Att vad kan det bli efter den här tentan? Jo, det kan ju faktiskt bli akademiska studier. Och det är du ett exempel på hur det kan bli till slut. Så jag hoppas att fler kommer att stå här i framtiden och spika upp sina avhandlingar. Jag hoppas att de här ska känna sig motiverade att, tja, varför inte? Varför inte gå vidare? Riktigt nörda in sig på det ämne som man tycker är intressant. Och som sagt, du kommer nu alldeles strax att tillhöra en ganska så stor men en väldigt exklusiv skara, tycker jag ändå. Ja, personer som har spikat upp sin avhandling. Och vi vet, så pass långt tillbaka som till 1755, att det har gjorts här i Sverige att man spikar avhandlingar. Men här i Umeå, och under Umeå universitet, så har det gjorts sedan 1966. Så om det. Nu är det dags. Du ska få välja spik. Vad bra, det var någon som råkade ta en sned. Så, hammaren är din. Avhandlingen är din. En stund till. Så, skicka runt den här godisskålen.